Simon Tibbling, du fick se den här matchen från sidan. Vad var det som gick snett? Det blir ju väldigt tuff start, så får man underläge efter 5 minuter. Och sen efter 20 minuter 2-0 underläge, så är klarar en sån start när man är liksom redan är rätt trött. Så efter 2 matcher turnering och får ett sånt tungt underläge, börjar ta dåligt lätt att spela fotboll. Liksom, och det tar för hårt på oss. Den här gången växer vi in i matchen på samma sätt som vi gjort de andra matcherna. Liksom, har vi klarat av att bli bättre så länge matchen lider och liksom, växer in i den. Idag blir det för tungt när vi får det här tunga start på matchen. Du som är fotbollsanalytiker, vad var det som hände där? På mitten kändes det också som att blev ganska överkörd, eller de hade bättre koll på mitten? Ja, det blev även match där bollen liksom rullar Slovakias väg. Liksom, de här situationerna som man gärna vill liksom själv ta hand om, går liksom till Slovakias för. Liksom, de vinner, får väldigt mycket. Liksom, de här bollarna som är 50-50, kanske 40-60, men de tar de bollarna. Bollen slutsar rätt för dem. De hade en sån dag där. De här små marginalerna, alltså, även i spelet, liksom, det gick åt deras håll. Liksom. Självklart med en start, när du får 1-5 minuter så växer du in i matchen också. Så det är klart hur matchen blev, så de var väldigt heta. Och vi klarade inte riktigt att reda ut i början. Hade vi gjort det tror jag vi växte in i matchen. Men det är tungt när de får två så tidiga mål. Inför matchen kändes det som kraften fanns i det här laget att kunna gå ut och slå Slovakien? Ja, absolut. Vi trodde på det hela vägen. Liksom. Vi tänkte att vi inte kämpade. Alltså, alla spelade bland maximalt matcher igenom. Så där. Men det är klart att fotboll är tufft ibland. Och det är jobbigt att spela 3 matcher på 8 dagar eller vad det är. Och ligger man under då med så här tidiga mål tillbaka, liksom, då det tar mycket på krafterna. Hur mycket smärtade det för dig att inte få vara med och hjälpa Sverige i den här matchen? Ja, jag vet inte. Ja, allt. Liksom, det var oerhört hemskt. För rätt jag känner att jag blev skadad också. Liksom, att det är oerhört tungt att inte vara med och kunna vara med och påverka längre. Och en sån här fantastisk match. En U21-turnering, vill ju spela varenda minut som det går. Liksom, och vara med hela vägen in och sitta på sidan liksom, som en supporter där och bara heja på. Det var fruktansvärt jobbigt. Känner du dig hjälplös? Ja, det gjorde jag. Ja, tack så mycket Simon.